Steffo Törnqvist ber om ursäkt för beteendet i direktsändning, under all kritik. Steffo Törnqvist är äntligen tillbaka i rutan, men helt återställd är han inte. Det har inte varit den lättaste av somrar för programledaren Steffo Törnqvist, 68. Steffo Törnqvist har opererats. Han har nämligen genomgått en större operation, till följd av de knäproblem han lidit av i flera år på grund av hans artros. Det som har hänt är att jag har opererat in ett helt nytt knä i högerbenet. Jag har haft dåliga knän länge och det här skulle ske, men nu blev det lite akut, har han sagt till Aftonbladet. Fantastiskt och helt otroligt. Trots den tuffa rehabperioden har han fått fin hjälp av sina nära och kära. Hans son har funnits med under tiden och även om Steffo är tacksam för vården grämer han sig någorlunda över att det blev just under sommaren. Men gladast är han över de duktiga läkarna. Det ska bli mycket bättre än vad det var innan. Det är ju en helt ny knäled så värken verkar försvinna. Det är fantastiskt och helt otroligt. De sågar ju av benet och det låter såklart äckligt och inget kul. Men det är ju vardagsmat för dem och det är så många som gör det här, säger Steffo. Fusket i Nyhetsmorgon. Knäproblemen har han lidit av i flera år och den senaste operationen är bara många i raden av ingrepp han tvingats göra då artrosen lett till problem med både ledband och korsband. Sådana smärtor är inte helt optimala när det kommer till vad Steffo jobbar med. Varje sändning av Nyhetsmorgon är ju direkt, vilket tvingat produktionen att vara lite extra kreativa. Vid flera tillfällen då jag inte har kunnat gå och jag har behövt förflytta mig med kryckor så har vi lagt in andra bilder. Sådant kan man dölja, avslutar Steffo intervjun. Steffo om första sändningen efter operationen. Onsdagen den 9 augusti blir Steffos första sändning efter sommaren, dessutom hans första sedan operationen. Det är blandade känslor inför höstens första arbetsdag, något han skriver om på Instagram. Inleder imorgon bitti min 48:e nymossäsong och har inte käkat morfin på några veckor så huvudet ska vara med så gott det går. Men förflyttningsestetiken ber i förväg om ursäkt för gångstilen som är under all kritik. Jag förflyttar mig krycklös ungefär som en ettåring med obytt blöja, skriver han i senaste inlägget.